Årets företagare i Malmö 2012. Priset Årets företagare i Malmö delas ut till en företagare som driver sin verksamhet på ett så innovativt och konsekvent sätt att den utgör en förebild för andra företagare. Årets företagare utsätts över hela Sverige sedan 1985 av organisationen Företagarna. I Malmö görs det i samarbete med Malmö stad och Swedbank. De är nominerade till Årets företagare i Malmö 2012 är Viktor Karlsson, Telavox. Telavox har sedan starten 2003 utvecklat produkter inom IP-telefoni och mobila tjänster med inriktning på mjukvara. Bolaget är ett typiskt tillväxtbolag men är samtidigt ovanligt då man har god lönsamhet. Ägarna har genom sin framsynthet gjort företaget till en snabbväxande spelare i sin bransch. Ledningen med Viktor Karlsson i spetsen har byggt en företagskultur som gör Telavox till ledande inom flera områden. Viktor beskrivs som en lyssnande och tydlig ledare med stor förmåga att tänka strategiskt och visionärt. Hamdija Yusufagic, System Verification. System Verification erbjuder konsulttjänster inom kvalitetssäkring för mjukvaruprojekt. Företaget startades 2002 av Hamdija Yusufagic och en ytterligare partner. 2004 köpte Hamdija ut partnern och blev ensamägare. Idag består System Verification av 175 personer. På System Verification är det viktigt att alla känner sig uppskattade och får sina idéer tillvaratagna. Alla medarbetare deltar i ett utbildningsprogram och nya chefer får gå bredvid VD eller divisionschef. Hamdija säger själv att även om det är han som är nominerad så hade han aldrig lyckats utan sina medarbetare. Mikael Ahlqvist, Etagegruppen. Etagegruppen är en Malmöbaserad restaurang- och nöjeskoncern som består av Etage, Centiliter Gram, Crown Nightclub, Izakaya Koi och Amiralen. VD Mikael Ahlqvist har genom åren utvecklat flera nya koncept inom verksamheterna och tagit dessa till nya höjder. Mikael har jobbat sig upp från vakt till vaktchef och så småningom VD, vilket gör att han har god kunskap och erfarenhet av de olika arbetsuppgifter som finns i respektive verksamhet. Han upplevs som en drivande ledare och får verkligen saker att hända.